Ja, tävlingen är i full gång. Finalisterna står här bakom nu och kämpar på. De har bara ett par timmar kvar. Det går fort. Hanna, kan du bara lite kort berätta om tävlingen så alla förstår exakt hur... Ja, tävlingen börjar egentligen redan i maj när vi börjar planera mer detalj vad som ska hända. Och då gick det ut en anmälan. Massor av kockar kunde skicka in. Så från och med midsommar kan man börja anmäla sig till tävlingen med ett recept. Och ungefär där mitten på september, början på september det här året, så kom recepten in. Och då finns det en jury, en stor jury, som bedömer alla recepten anonymt. Och 130 recept har de fått läsa igenom och bedöma helt och hållet anonymt. Och det är egentligen den svåraste flaskhalsen att komma igenom. För av de 130 så går 24 till deltävlingar. Och då är det, då tar, kan man väl säga, LRF över i deltävlingarna. Anders? Ja, det gör vi. Och det har vi då gjort sedan 2 år tillbaka. Och vi hade ju tankar att verkligen lyfta fram de kvaliteter vi har runt om i Sverige. Och man kan väl säga att det har blivit en succé. Vi hade alltså 3 deltävlingar och totalt kom 4000 personer att titta på de här fantastiska arrangemangen som vi hade runt om i Sverige. Från Kramfors i norr till Göteborg i söder. Va? Och det känns ju verkligen stort för oss att få vara här idag. Det är ju verkligen examen nu. Men jag tror att verkligen få en känsla runt hur fantastiskt det här arrangemanget är. Det är verkligen att känna den kopplingen från de små sammanhangen runt om i Sverige. Och så komma hit nu och uppleva stämningen här idag. Det är stort. Och där på deltävlingarna, då finns det ju en jury som åker runt till alla deltävlingar. Så att juryn äter sig igenom de 24 recepten. Och efter de recepten, eller efter de deltävlingarna, så fick vi ut de här 6 stycken finalisterna. Det är de bästa i år. Det är ett tufft gäng. Ja, det är ett otroligt tufft och jämnt hit alltså. Ja, 3 stycken var i final förra året. Ja, Anders. Får jag lov att fråga dig, varför är det viktigt att LRF engagerar sig i årets kock? Ja, alltså, vi ska ju tacka Sveriges bönder för att överhuvudtaget kunna få fram så fina råvaror. Så att kopplingen mellan LRF som organisation och det våra medlemmar producerar, den är ju klockren. Och att vi nu lyfter fram det på det sättet tillsammans med idén runt årets kock, det är en strategiskt oerhört viktigt arrangemang för oss. Eller har blivit det, kan man säga. Vilket är det starkaste argumentet för att välja svenska råvaror? Alltså, när man studerar hur vi sköter djuren, hur vi sköter marken, det fantastiska vatten vi har, så ska man veta att vi producerar råvaror av absoluta världsklass. Och det är klart att det syns också till slut i det som görs i köken och på tallriken. Och just den här kopplingen från jord till bord tycker jag är väldigt viktig att vi både symboliserar och visar exempel på genom arrangemanget Årets kock. Ja, Hanna, vi var med, jag och Rickard här i morse i en direkt intervju TV4 och vi fick givetvis frågan, det är 6 manliga kockar som tävlar idag, inga kvinnor. Kan vi berätta lite grann om hur vi arbetar med det? Ja, alltså, jag kan väl säga så här att när jag började med Årets kock för lite drygt 10 år sedan så började jag också ställa de här frågorna. Varför är det så här? Och det är ju alltid när man kommer utifrån så är det ju lätt att tycka. Och det gjorde jag ju också då för 10 år sedan. Och det är ju inte så. Och när jag började ställa frågor så fick jag ofta svar att ja, men tjejer kanske inte tycker det är så kul att tävla eller det är tufft att vara kock. Och ja, det är sant. Det är jättetufft att vara kock och det är mycket nattarbete och det är svårt. Men det är ju svårt också för anställda inom sjukvården. Det är också mycket nattarbete och tufft och dåliga löner. Utan det här handlar ju väldigt mycket om tradition. Men vad som är jätteroligt som vi har lyckats få till, det är ju att det är betydligt fler som tävlar i årets kock procentuellt, kvinnor, än vad det finns i branschen. Och det är jättekul. Vi har 12-15% tjejer som skickar in recept till årets kock. Och i branschen, alltså i den privata sektorn, i fine dining, är det ungefär 5% kvinnor. Så att vi är jätteglada för det. Men vi är inte nöjda, självklart inte. Vad vi också gör
är att vi har ett pris som heter Karin Franssons mentorpris. Och det är ju för att uppmuntra chefer, mentorer, coacher, förebilder att vara bra förebilder för kvinnliga kockar. Och är de det för kvinnliga kockar, ja då är de ju det för manliga kockar också. Så egentligen uppmuntrar vi gott chefskap. Så vi är på väg åt rätt riktning? Ja, det tycker jag definitivt. Jag ser massor av duktiga tjejer där ute nu som finns där. Och jag vet att branschen vill ha tjejer i sina kök. Så att nu gäller det bara att mötas och få det här att funka. För att viljan finns från alla håll. Underbart. Anders, vi från Årets Kock är jätteglada för det här samarbetet med LRF. Vad kommer vi att komma fram till tillsammans framöver? Är det här med Bonde plus Kock, är det sant? Ja, i högsta grad. Jag tycker att vi, liksom, vi på alla sätt bevisar det. Och jag tror just att kan vi nu fortsätta evolutionen av våra deltävlingar och också inspirera flera kvinnor, så tar vi ett steg tillsammans. Och verkligen markerar den svenska råvaran, svenska maten på den högsta klass som den är värd att vara. Och jag skulle säga att det är ju inte bara de som nu här idag representerar bland det bästa vi kan representera, utan det är ju också antagligen Sveriges gladaste personer. Man har sett hur glada man blir genom att bli uttagen och också upplever stämningen här, så förstår man hur stort det är. Ja. Och jag tror att vi verkligen ska förstå att Sverige är världsledande och den positionen ska vi behålla. Och det tror jag vi har alla förutsättningar gör just tillsammans. Tusen tack. Vi tackar Anders Kjellström, VD för LRF, och han är här på vår general. Tackar. Vi ska vidare till köken. Tack.